Och grundlagsändringen hotar inte bara yttrandefriheten utan också förenklar och möjliggör övergrepp mot barn och child sex trafficking. Mm. Hej mina vänner! Är det sista gången vi ses så här idag? Där jag som en finne i röven på etablissemanget sitter och berättar om saker de inte vill att du ska se och saker de definitivt inte vill att jag ska prata om. Idag ska vi givetvis prata om den grundlagsändring som riskerar att gå igenom imorgon Och det här är någonting som jag pratade om förra året när jag sa hur allting skulle ske. Jag berättade i tidigare videos under vintern vad som skulle hända efter att pandemin började avta. Efter att vi har fått vår paus efter att de har provat en ny våg och den failade. Detta berättade jag om. Och jag berättade också om att de sedan kommer ge sig på vad vi får säga och vad vi inte får säga. I höstas var det ett gäng av oss frihetsaktivister som försökte berätta om att de kommer ge sig på yttrandefriheten och att det är det som är next in line. Det är ju inte så att de är tysta eller försöker dölja sina planer längre. Det vet vi ju om. Det har vi visat tusen gånger. Så att det här är helt i linje med vad de har försökt göra hela tiden. Så jag förstår inte varför alla är förvånade. Detta var väntat och detta var så väntat att de faktiskt redan 2018 försökte genomföra en sån här sak. Ja, där det finns en lögn finns det alltid fler. En lögn kan inte leva ensam. En lögn behöver alltid fler lögner för att upprätthålla den. Låt oss läsa lite på Frihetsnytt om vad allt det här handlar om och sen så ska jag berätta hur detta är egentligen mycket, mycket mörkare än vad det ser ut att vara. På onsdag den 16 november kommer riksdagen att rösta igenom en lagförändring i Sveriges grundlag som kommer att göra det straffbart för visselblåsare att avslöja korruption och maktmissbruk. Lagändringen har kritiserats från alla möjliga håll inom media och politiken. Det är korrekt. Den har också försvarats. Så det är på den nivån. Det finns. Det finns väldigt, väldigt många som stödjer detta. Och i vanlig ordning fattar de absolut ingenting eller vad det har, vad det har för effekter. Men det är som vanligt med dessa människor. Just saying. Grundlagsändringen handlar om att hemlighålla uppgifter för svenska medier och medborgare om Sveriges internationella samarbeten med till exempel Nato, EU och säkerligen även till de odemokratiska organisationerna World Economic Forum och Bilderberggruppen. Detta innebär att det kommer att bli straffbart att avslöja information om de eventuella oegentligheter som Sverige är inblandade i. Det är ganska många, så jag förstår att de vill ha detta tillsammans med andra länder och organisationer. Inte heller kommer visselblåsare kunna lämna hemliga uppgifter till nyhetsmedia utan att riskera rejäla straff. Experter menar att denna grundlagsändring är en direkt attack mot press och yttrandefriheten. Många anser att målet i första hand är att avskräcka visselblåsare och journalister från att avslöja korruptionen och maktmissbruket som Sverige är inblandad i geopolitiskt, samtidigt som man vill kunna plocka bort de personer som vågar uttala sig ändå. Så det här kommer tillsammans med Nato ansökan nu då. Så vad vi får säga och inte säga kommer inte längre vara våra egna lagar, utan det kommer till exempel vara Erdogan, som bestämmer vad vi får säga och inte säga. Han har ju redan försökt silvertejpa munnen på oss flera gånger och har bestämt vad vi får säga och inte säga. Men går vi med där och gör vi den här grundlagsändringen, vilket hänger ihop, så får vi inte säga någonting negativt om någon av de andra medlemsländerna. Här är ett exempel på visselblåsning som kommer att sluta helt och hållet. Och vem skyddar det? Givetvis skyddade det enbart djupt kriminella organisationer. Här har vi FN svensken Anders Kompass. Han stängdes av från sitt arbete efter att ha larmat om sexövergrepp mot barn. Men en oberoende utredning har rentvått honom. Nu kommenterar han för första gången historien. Jag dömdes till tystnad medan mitt rykte smutsades ner och mitt arbete förstördes, skriver han. Och många av oss som har djupdykt in i FN, bland annat, vi vet ju att det är en sorts världsmilitär och i nästan varenda land där de går in och lägger sig i krig begår de övergrepp mot barn och kvinnor och pojkar och män och alla möjliga. Jag vet det därför att det hände väldigt mycket i mitt land, Bosnien, under kriget. De skar ut spädbarn från kvinnors magar. De begick övergrepp på alla Flickor, pojkar, flickor traffickades också till andra länder. Allt detta finns att läsa och det är bara att söka. Det är ju fina FN som går in och hjälper länder. men, ett gäng våldtäktsmän. Så hur tror du när man inte får visselblåsa eller varna eller berätta om sådana här saker längre? Tror du att ett Child trafficking och övergrepp och våldtäkter slutar eller två Ökar? Gissa! Du kanske vinner någonting fint. Vad gör vi med Uppdrag i granskning? De kommer inte få granska någonting längre. SVT avslöjar ÖB Mörklade Kongo tortyr. Där skrevs 2008. SVT-programmet Uppdrag i granskning kan avslöja tortyr, misshandel och förnedring i samband med den svensk-franska operationen i Kongo. Den svenska insatschefen för operationen stoppade även en rapport om tortyren som en svensk officer skrivit. Det var början på en mörkläggning som går ända upp till Försvarsmaktens högsta nivå. Det här skulle fortsätta vara mörklagt. Du skulle bli bestraffad om du pratade om det. Ännu ett exempel. Hemlig vapenfabrik planeras i Saudiarabien. Oh, det är det där landet med alla mänskliga rättigheter. Ekot kan nu avslöja att det finns långtgående planer på att den svenska myndigheten Totalförsvarets forskningsinstitut i största hemlighet ska hjälpa Saudiarabien att bygga en avancerad vapenfabrik. Eh, ja, så medan Sverige sitter här på sina höga hästar och bara, Åh, vi fördömer allting hur Saudiarabien gör och hur de behandlar sina kvinnor. Vi står för kvinnors rätt. Jada jada. Eh, men vi ger dem en massa avancerade vapen. Mm. Så du förstår varför Sverige vill förhindra och munkavla människor som pratar om de här sakerna, som berättar om dessa och avslöjar dessa saker. Vi har så jävla många skelett i garderoben att de dränker oss. Och här har vi lagförslaget. Det är väldigt värt att läsa och det blir intressant därför. Om man tänker på hur manipulativt skrivet det är och hur man trixar med ord och meningar, då är det definitivt intressant. Eh, som sagt, det här är inte någonting som är nytt. Där har man eh, förberett folk genom att eh, prata om detta tidigare. Och det är så, man gör alltid så här när man försöker genomföra någonting stort som man vet att människor kommer klaga på eller försöka sätta stopp för. Man gör det här under ett antal år. Man eh, föreslår det är precis som tvångsvaccination. Det kommer. Det återkommer typ vartannat år hela tiden så att folk vänjer sig vid att prata om det. Det här är en sån sak. Och vi ska titta på några speciellt utvalda urklipp ur detta lagförslag. Här är motionen som lades fram. Utlandsspioneri. Men om man inte tittar noga in i detta och man ser att, det, att motionen heter Utlandsspioneri, då tänker man men vadå, det är väl jättebra att man inte får ägna sig åt utlandsspioneri. Men det är inte i närheten vad det handlar om, utan det är en jäkla massa dolt här i. Eh, här har vi olika förslagspunkter man kan läsa. Allting kommer finnas i länkarna nedan som vanligt. Och det finns också ett betänkande så att man kan se hur långt de har kommit i detta just nu. Och det sista beslutet kommer imorgon Här har vi avsändare till motionen. Låt oss prata om att Morgan Johansson är den största motståndaren och finns ingen som hatar yttrandefrihet så mycket som han gör. Så vad är hans agenda? Sen har vi en justitieminister som man tänker att han är justitieminister. Han borde ju verkligen vara nyckeln till att sätta stopp för någonting så här absurt. Tadaa! Justitieministern försvarar omdebatterade lagändringen. Så om du har ditt hopp investerat i honom. Sorry to tell you. Hoppet är borta från hans sida i alla fall. Den 16 november väntas riksdagen klubba igenom en grundlagsändring om utlandsspioneri, vilket kommer göra det straffbart att lämna uppgifter som kan störa Sveriges förhållande till andra stater och organisationer. Lagförslaget har kritiserats från, från flera håll, men försvaras nu av bland annat justitieministern Gunnar Strömmer. Justitieminister Gunnar Strömmer menar dock att lagen är nödvändig för rikets säkerhet och kommer täppa till luckor i befintlig lagstiftning om spioneri. Samtidigt tycker han inte att det finns fog för den rädslan som uttryckts. Antingen är han helt genomkorkad eller så har han en helt annan agenda och eh, försöker eh, verkligen genomföra detta också. Jag vet inte vilket som är värst. Syftet är att få samma skydd som andra nordiska länder, men det är klart att den som ägnar sig åt journalistisk granskning eller visselblåseri inte träffas av lagen, säger han till Kulturnyheterna. Jaså? Enligt lagförslaget blir utlandsspioneri ett tryck och yttrandefrihetsbrott. Syftet är att stärka skyddet för hemliga uppgifter inom internationella samarbeten, exempelvis med FN. Eller Nato. Det innebär att det bland annat blir straffbart för en källa eller publicist att röja en uppgift som kan skada Sveriges förhållande till någon annan stat eller en mellanfolklig organisation. Så som barnövergrepp i andra medlemsländer. Så de vill få kontroll över TV och radio, över sändningarna och det anges. I motionen anges bland annat att säkerhetshotet mot Sverige har ökat och att påverkansoperationer i syfte att påverka den allmänna opinionen i en viss sakfråga eller inför ett val har riktats mot västländer. Det anges vidare att det inte kan uteslutas att främmande makt i framtiden kan komma att visa intresse för att få kontroll över ett eller flera tillstånd att sända analog kommersiell radio för att på det sättet få en inhemsk plattform att föra ut sitt budskap från. Sveriges säkerhet är vad de riktar detta mot. Här är 2018 års AV-utredning och propositionen En moderniserad radio och tv-lag. I juni 2018 gav regeringen en särskild utredare i uppdrag att bland annat överväga hur nationella säkerhetsintressen kan säkerställas vid tillståndsprövningen för tv, text-tv och ljudradio. Utredningen bedömer att regler som syftar till att säkerställa nationella säkerhetsintressen bör vara inriktade på en bedömning av sändningarnas innehåll och möjliggöra ett ingripande i efterhand. En ny grund för återkallelse av tillstånd om sändningar som utgör en fara för Sveriges säkerhet bör enligt utredningen införas och den närmre utformningen av reglerna utredas vidare. Utgör en fara på vilket sätt? Det här är så luddigt skrivet, vilket är meningen för att i detta kan man stoppa in precis vad som helst. Allting kan tolkas som att det utgör en fara för Sveriges säkerhet. Och väldigt snabbt är vi Nordkorea. Och om du scrollar ner till 2.5 kan du se att det står Förslag. Den som sänder TV, sökbar text-TV eller ljudradio med tillstånd av Myndigheten för press, radio och TV ska bedriva sändningarna så att de inte orsakar fara. Orsakar fara för Sveriges säkerhet. Ett tillstånd får återkallas om tillståndshavaren väsentligt brutit mot detta krav. Beslut om återkallelse får fattas endast om det med beaktande av skälen för åtgärden inte framstår som alltför ingripande. Program i radio och TV kan användas till exempel av en stat eller annan aktör. Vilken aktör? Hurdan aktör? Vad betyder aktör i detta? En aktör som utgör en fara. Kan du se på vilket sätt som det kan kopplas hur som helst till. Sveriges säkerhet på vilket sätt som helst? Och hur hade detta spelat ut sig under pandemin till exempel? Hur många av oss hade blivit helt nedstängda, fängslade, fått böter? Alla, varenda en av oss. För vi utgjorde en fara. Vi var en aktör som utgjorde en fara mot narrativet. För det spelar ingen roll vad som är sanning här. Vad som spelar roll är vad narrativet är. Och om du inte följer narrativet, då utgör du en fara. Förstår du hur det här är skrivet? Påverkanskampanjer kan därmed syfta till att påverka Sveriges självständiga nationella beslutsfattande. Genom sådan informationspåverkan kan avsändaren försöka iscensätta och förstärka konflikter mellan olika aktörer. Alltså handlar det inte om länder eller nationer längre eller utlandsspioneri, utan det är olika aktörer. Du påverkar informationen genom olika aktörer och grupper för att uppnå sina mål. Grupper. Till exempel antivaxare hade definitivt varit en sån här sak. Så om man till exempel pratar om chemtrails eller klimatet eller någonting annat som ja, Nato definitivt om varför vi inte borde vara med där eller någonting annat kritiskt så är du en aktör som utgör en fara för Sveriges säkerhet. Det här är vad det innebär om detta går igenom imorgon. Och kolla på den här då. Genom påverkansoperationer kan en för egna syften fördelaktig bild av olika skeenden förmedlas. Den kan också användas för att dölja styrkor eller svagheter eller syfta till att inge en känsla av uppgivenhet. Hur tolkar du det? Precis på samma sätt. När vi ville berätta om biverkningar, när vi berättade om eh, olika lögner som kommer fram, när vi berättade om rapporter som har kommit från olika läkemedelsbolag som de inte har berättat om. En känsla av uppgivenhet. Du är en aktör som utgör en fara som berättar om Child Trafficking, som berättar om pedofili, som berättar om ja, vad som helst. Kravet för återkallelse bör istället vara att sändningarna in, inneburit en fara för säkerheten, för att säkerheten skadats. Säkerheten som att avslöja hur många doser som köptes in, vilken typ av avtal som vi har haft. Det är bara exempel på någonting som alldeles nyss hände. Det är därför inte möjligt att uttömmande och i detalj konkretisera vilka sändningar eller vilket innehåll i dessa som kan orsaka sådan fara som bör kunna medföra återkallelse. Även om hotbilden och samhällets svar på den förändras är det emellertid de intressen som ska skydda detsamma. De kan alltså inte berätta eller konkret säga vilken typ av fara eller vilken typ av hot de anser ska innebära återkallelse eller blockering. Kalla det precis vad du vill. De kan inte berätta det för dig för de vill ha möjligheten att kunna stänga igen precis vad som helst och vem som helst. Där är alltså en grundlagsändring. Vissa typer av yttranden kan som regel sägas hota dessa intressen. Sändningar vars innehåll uttalat består av eller uppmanar till omstörtande eller subversiv verksamhet eller som påtagligt hindrar statens funktionssätt bör som regel kunna anses medföra fara för Sveriges säkerhet. Här ligger betänkandet också i en länk i beskrivningen. Här har vi avslag på propositionen av två personer. Vi börjar med Nina Lundström, Liberalerna. Där hon håller med om det här med spioneri och hur det skulle, vad det skulle innebära. Hon skriver också Men det fria ordet kan inte vara underordnat sådana statspolitiska hänsyn. Regeringen försöker hantera detta dilemma genom att lagförslaget innehåller ett undantag från straffansvar om gärningen med hänsyn till syftet är försvarlig. Ändringarna ska medföra att journalister ska kunna slå larm om missförhållanden utan att begå brott. Problemet är att begreppet försvarligt har sådana tolkningsmöjligheter att det sannolikt kommer att begränsa både reportrar och ansvariga utgivare när det gäller rapporteringen. Sammanfattningsvis anser jag att regeringens lagförslag inte har den tydlighet och förutsägbarhet som är nödvändig för att inte enskilda av försiktighetsskäl ska avhålla sig från att utöva sin grundlagsskyddade yttrande och informationsfrihet. Riksdagen bör därför avslå propositionen. Tänk ändå att det fanns någon järncell som kunde göra den kopplingen. Det finns många namninsamlingar för detta, men vi är lite förbi den perioden av namninsamlingar, för det kommer inte hjälpa så mycket vid den här punkten just nu. Jag skulle föreslå att mejla och ringa alla som kan nås för att kunna påverka detta. Tanken är att de ska förstå hur många vi är som absolut inte tänker acceptera att bli tystade i vårt eget land. I förlängningen hotas alla medborgares rätt till information och själva demokratin. Lagförslaget handlar om utlandspioneri men riskerar att få en återhållande effekt på visselblåsare och andra viktiga källor för granskande journalister. Journalisterna själva och medierna de arbetar för skulle också kunna känna sig tvingade att välja att inte publicera viktig information för allmänheten, såsom trafficking. Och övergrepp på barn i andra länder under krig. Även om avsikten inte är att tillhandahålla främmande maktinformation ska ett röjande av hemliga uppgifter vara straffbart. Att överhuvudtaget befatta sig med en sådan uppgift kan i allvarliga fall utgöra grov obehörig befattning med hemlig uppgift. I korthet riskerar en visselblåsare eller uppgiftslämnare att straffas för utlandsspioneri och dömas till fängelsestraff. Frågan är också ifall man nu riktar kritik mot ett av de andra medlemsländerna. Som exempel kommer de kräva att man lämnar ut den personen till deras länder, för i så fall snackar vi dödsstraff. Men om du fortfarande tycker att det är klart vi behöver stärka lagen för utlandsspioneri. Det finns redan idag ett straffrättsligt skydd för uppgifter som förekommer i internationella samarbeten. För att ett nytt brott ska införas i yttrandefrihetsgrundlagarna ska det finnas ett dokumenterat behov. Det ska vara proportionerligt och utformat så att det går att förutse vilka gärningar som är straffbara. Dessa kännetecken saknas för brottet utlandsspioneri. Inte heller har vare sig den tidigare eller den nuvarande regeringen kunnat ge exempel på varför det är nödvändigt att ändra grundlagen när de påstådda brotten redan omfattas av svensk lag. Och här är vi nu. Ännu en sån här sak som många av oss sa skulle hända. Många andra sa att nej, nej, man ändrar inte grundlagar på det sättet. Det håller man inte på med. Man tvingar inte folk att vaccinera sig, man begränsar inte. Vi har alla yttrandefrihet i det här landet. Det är demokrati. Ja, det gör det, gör det gör det. Massa, massa saker som hela tiden förändras hela tiden. Varenda grej vi pratar om och massa motståndare säger det stämmer inte. Du är delusional och sen så whoops, är vi där igen. Det finns inte mer att säga om detta. I morgon så slår hammaren ner helt enkelt. Och jag hoppas att vi idag kan se till att göra så mycket som möjligt för att kontakta, ringa, ställa frågor och verkligen vädra att det kommer bli riktigt, riktigt oroligt i det här landet bland människor. Journalister allihop. Vi får en grundlag ändrad som ska se till att tysta oss. Folket. Är det någonting du accepterar i Sverige? För det gör inte jag. Med det sagt, tack för idag! Prenumerera om du inte gör det. Gilla videon om du gillar videon. Annars så ses vi nästa gång. Ha en riktigt fin dag! Hejdå!